Det har varit så oerhört mörkt ute i mitten av Sverige ungefär kan man säga. Och då har alla undrat, vad är nu detta för någonting? Ja, det finns lite olika förklaringar. Mm. Det kan vara lite skitluft från kontinenten som dels även innehåller dels stoft från Saharaöknen. En del ökenstormar har dragit upp stoft långt upp i atmosfären. Det är även brunnit på sina håll, brinner fortfarande på Iberiska halvön. Mm. Där är från igår då. Och den här luften har ju transporterats norrut med hjälp av den här fornorkanen Ophelia. Mm. Igår hade man ju mörk himmel och orangefärgad himmel mitt på blanka dagen i England. Mm. Och det är trajektorier från den här luften som rör sig in över oss så att vi kan ha aska och stoft från sand uppe hos oss. Du säger kan, för det kan vara en annan komponent också. Ja, det är väldigt ovanligt kraftiga åskoväder som har dragit förbi oss, ungefär som en sommarmorgon. Det här är blixtar. Det gör ju också att molnen är mer kompakta och stänger ut det ljuset också. Men vill jag märka om det ligger stoft på våra vägar, våra bilar, våra utemöbler, då är det också blodregn. Det här, ja. Kan det komma idag? Nej, det är då kommer det ner från atmosfären. Ja. Det här, ja, det är spännande. Vi får följa utvecklingen helt enkelt. Så kommer senare under dagen. Tack så mycket för nu, Ulrika. Tack snälla.